Vi ska alltså baka lussebullar. 3, nej! 2, 1. Oh my god. Det här blir en katastrof och jag är jätteglad. Vinnaren av bakslaget 2018 är... Hej och välkommen tillbaka till Cult TV. Mitt namn är Daniel och det här är... Sabina. Och dagens avsnitt kommer att handla om bakning. Ja, vi ska alltså baka lussebullar, eller lussekatter som man också kan säga. Och ni får jättegärna kommentera era favoritbakverk här i kommentarsfältet. Tycker du om lussebullar, Daniel? Jag älskar lussebullar. Ja, det gör det. Det är fett gott. Men har du bakat själv något? Jag tror inte det. Har du gjort det? Ja, jag har försökt. Alltså, det är lite knepigt. Det är det. Jag tror ändå att vi behöver hjälp kanske av någon bakexpert. Det kan jag tänka mig. Ja, och vi har faktiskt Albin här idag som ska hjälpa oss. Hej, Albin! Halloj! Halloj! Jag tänkte att vi ska anordna en tävling som jag kallar för bakslaget. Som består av 3 delmoment. Mm. Degen, det är fyllningen och det är formen. Så jag tänker vi ställer upp oss direkt. Och så kör vi igång. Godast lussebullar vinner. Oj, oj, oj. Nu kör vi. Lussebullar är typ det godaste jag vet. Första delmomentet är ju degen. Och det som kännetecknar en bra deg är att den ska vara fluffig, den ska vara saftig och framförallt smaka otroligt gott. Det gäller att inte jobba in för mycket mjöl kanske i den så att den blir stabbig. Utan håller den fluffig och alldeles fin. Framför er så har vi ingredienserna här till en fantastiskt fin lussebullsdeg. Mm. Men jag har hört att ni fungerar bra tillsammans, eller hur? Ta den. Nej, nej. Därför så ska ni få de här. Wow. Ja, Sabina. Nu får vi verkligen samarbeta. Ja. Då säger vi så här. Låt bakslaget börja. Ni har en halvtimme på er. Lycka till. Tack så mycket. Lös upp gästen i mjölken. 5, 6. Jag ser ju att Daniel häller upp alltså alldeles för mycket mjölk. Och han är så självsäker i det. Men jag tänker bara att det här blir en katastrof och jag är jätteglad. För jag vill att han ska förlora. Mjölk. Det är högst upp. Det står ju 7-8 deciliter mjölk. Alltså, va? Nej! Kolla, oh my god! Oh my god! Nej! Alltså, wow! Jag läste 7-8 deciliter mjölk. Alltså, jag har inte bakat så mycket i mitt liv, men hemkunskap i skolan, där har vi det. Kan inte du använda höger bara? Eller vänta, jag kan inte använda vänster hand. Använd höger då. Alltså det rycker och sliter när man sitter fast så här med Daniel. Men jag ska få min deg klar och den ska bli bäst. Man behöver inte gå till gymmet efter det här. Nej. Det här är ett gympass. Fattar de som bakar varje dag? De är starka. Jävlar. Nu ska jag knåda här. Och det kommer bara åka in i fingrarna. Kan du förklara vad knåda betyder? Klåda har jag hört, men inte knåda. Du masserar degen och trycker samtidigt in kärlek. Det låter jättekonstigt. Hallå, min är inte alls. Oh my god, kolla på det här. Det här går inte bra. Alltså wow, din ser ju så bra ut. Nej, men nu får du lugnt. Vill du också ha lite alltså, hur den smak? Nej, jag gjorde alltså för en tur bakom axeln. Jaha. Tiden håller på att rinna ut. Jag är klar med min deg så det känns bra. Men Daniel står och kämpar och det känns riktigt bra. Vänta. Daniel, jag måste dricka. Nej! Nej! Oh my god, oh my god. Nej, vad taskig det är. Alltså, wow. 4, 3, 2, 1. Där är det slut. Lägg ifrån er allt ni har. Alltså. Då ska de här jäsa i en timme. Så på med en duk så låter vi dem vila. Varför har man handduk? Eller nej, jag kanske inte ska fråga. Okay. Vi har kommit fram till fyllningen. Och ni får inga recept, ingenting, utan ni ska bara göra en så god fyllning som möjligt. Och den som gör den godaste fyllningen, den kommer än få en liten, liten fördel sen i det sista delmomentet. Okej. Okay. Så varsågoda, klara, färdiga, kör! Jag tänker att jag kör på spontanitet. Så jag kör Oled Oledoff, Kinkelanekoff och så väljer jag en smak liksom. Koffelane, Binkelbane, Oled Oledoff, puff. Socker! Det får bli socker som första ingrediens. Jag älskar kardemumma. Ska du ta hela smöret? Tog du hela smöret? Det är bland det godaste som finns. Och sen ska jag ha lite mandelmassa. Du får en knuff av piff och puff.
Apelsin? Ja! Oj, oj, oj. Det kan bli riktigt gott. Det tror jag. Socker, smör och apelsin. Mums. Nu åter du bara en minut. 3, 2, 1. Släpp. Kan du berätta lite om din? Jag har 3 ingredienser. Smör, socker och apelsin. Jag bara tar en liten sked. Det kändes väldigt nervöst faktiskt, men alltså jag känner mig ganska säker på den ändå. Jag har en kardemummadröm här, med lite mandelmassa, vaniljsocker och sen en liten touch av apelsinjuice. Nu när fyllningarna är klara så känner jag att min fyllning måste ju faktiskt ändå vara lite bättre än Daniels. 2 stycken jättegoda fyllningar. Men jag måste säga, det är en som har lyckats lite bättre. Och den personen är Daniel! Woo! Oj, oj, oj! Mycket bra jobbat båda 2! Mm. Och det här innebär ju Daniel att du kommer få en fördel i nästa deltävling som är formen på bullarna. Mm. Och det är så nämligen att du kommer få fördelen av att jag kommer hjälpa dig med detta. Yes! Så grattis! Tack så mycket! Det kändes bara, alltså jag blev förvånad faktiskt för att jag trodde verkligen Sabine skulle vinna den, men den ska jag ha. Det finns mängder av former på lussebullar och vill man bemästra dessa så gäller det att ha flinka fingrar och stenhårt fokus. Och det gäller också att veta vad de olika formerna heter. Det är dags att forma våra lussebullar. Av ena halvan så kommer ni göra 1 stycken julkrans. Ja. Och av den andra halvan kommer ni göra 8 stycken julgaltar. Sabina, du får klara dig på egen hand. Hur känns det? Nej, ska jag bara freestyla? Ja, vad är en julgalt? Är det så? Oh! Alltså, Albin sa ju att julgalten var en vanlig lussekatt, men jag tror att Sabina inte förstår. Alltså, det är ju jobbigt att Daniel ska få hjälp av Albin, men ja, jag kommer nog tjuvkika lite, så det kommer nog gå bra. Jaha, vilken fin galt. Så, kolla. Nej, det blir mycket finare än min. Man ska tänka att den kommer jäsa lite också. Mm. Just det. Bam! Jag tror dina kommer. Alltså, va? Gör det? Ej! Vadå? Hon gjorde en riktig galta. Så. Snygg. Dina blir jättesnygga. Okej, 10. Nej. 9. Oh, 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. In med bullarna i ugnarna. Så. Kom igen. Gud vad duktiga ni har varit. Tack. Fantastiskt bra jobbat båda 2 måste jag säga. Tack så mycket. Så det ska bli en stor ära nu att få börja smaka och se vem det är som vinner bakslaget och Coke TV's fina pokal. Den var det är dina julgaltar. Det är det. Ja. Mm. Mm. Sabina, du å andra sidan. Hur tänkte du kring din krans? Jag tänkte inte så mycket. Jag gick verkligen på känsla. Mm. Men jag tänkte mycket är gott. Ja, men exakt. Jag tycker den är fantastiskt vacker. Alltså tack. Otroligt, otroligt fin. Yes! Då är det dags att utse vinnaren av bakslaget 2018. Jag har bedömt både form och smak. Och vinnaren av bakslaget 2018 är... Sabina! Så glad! Alltså jag vann! Alltså det är helt otroligt. Jag har nog aldrig varit så chockad i mitt liv. Yeah! Sabina, du är en värdig vinnare av bakslaget 2018. So this one's for bakning! Skål! Tack så mycket för att ni kollade på veckans avsnitt. Om ni vill prenumerera så klickar ni här och sen klickar ni här för att kolla på förra veckans avsnitt. Och kommentera om ni gillar lussebullar. Hej då!